stort, stort grattis. Tusen tack. Du, till och med när jag stod där och du gick i mål här och bara skakade på huvudet så blev nästan jag tårögd. Med Moraparken, med allt jubel och alla kompisar som stod där och familj, och sen på åka hela upploppet och faktiskt veta att det var klart och inte ge upp i något spurt som jag faktiskt trodde att det skulle bli då. Ta oss igenom ditt lopp lite grann från start till mål. Hur har du upplevt det? Det var en jättejobbig startbacke. Men sen gick det ju ihop där på myrarna med stor klunga och bara försöka vara lugn och hålla grejerna hela. Sen tycker jag att det började rulla på bra upp för Ridsbergsbacken. Jag försökte ta det med eget tempo och komma in i en bra rygg. Och du låg länge 2-3 tillsammans med Smutna där en halv minut efter Slind ungefär. Hade du bra koll på det hela tiden? Ja, men jag såg Slind där framme hela tiden. Sen tyckte jag det var... Det tog en stund innan vi kom ikapp henne, men... Jag försökte göra ganska mycket Oxbergsbacken och jag tror att det var nyckeln idag. Hon gick med fäste, Astrid. Var du överraskad över det? Ja, både och. Hon har ju haft problem med skada, men jag var faktiskt ändå förvånad att hon gick med fäste. Och rent taktiskt där då, jämfört med henne, så där, vad kände du när hon hade en liten ledning och så är det platt och stakning här på slutet? Vad kände du då? Alltså, tanken var ju inte att gå ifrån henne, utan det bara blev så. Och då kände jag att nu har jag ju faktiskt fördel här när jag blankar skidor ända in i mål. Ja, och sen växte ju avståndet ganska fort. Märkte du det själv eller fick du rapporter om det? Lite rapporter, men jag var ändå väldigt orolig. Ja, men hur kände du själv då? Var det någon schackningsperiod, trötthet någon gång? Eller har du varit ganska pikt och stark hela vägen? Jag tycker att det har varit väldigt jämnt. Starkt hela vägen. Det har varit... Tekniken har suttit väldigt bra idag och det är den som har tagit mig framåt. Du, hur länge har du drömt om det här? Ja, jag skulle säga sen i somras. Då kändes det häftigt och realistiskt att det kan vara jag, är det så? Jag har hela tiden trott på det. Sen tror jag inte alla andra har gjort det, men det var skönt att få bevisa det idag. Jag förstår det. Jättegrattis, Lina Korsgren. Varma applåder nu!